Det här innebär förmodligen inte att det är något akut hot, som också ÖB sa, som just nu har uppstått. Det är snarare en reaktion på den utvecklingen vi har haft här i Norden de sista 4-5 åren. Och som man börjar uppmärksamma efter att Ryssland invaderade Ukraina i januari 2014. Och nu har man då reagerat på det här sättet. Och man kan, det är ju många som också har hävdat att det här är något som man borde ha gjort för ganska länge sedan. Att Gotland är så viktigt och så sårbart. Kan du beskriva hur läget har sett ut i Norden de senaste 4 åren? Jo, eller vi kan egentligen gå tillbaka till 2010. Men läget i princip är att Ryssland har börjat rusta upp så aktivt. Dels har de moderniserat deras konventionella styrkor också i Norden. Och där kan man säga att till deras försvar att det behövdes, alltså det var rustat skick. Men samtidigt har de börjat öva väldigt aktivt. Och det är lite mer oroande. De har sådana beredskapsövningar där de inom några dagar kallar upp, ibland upp till 40 000 man. Och det betyder att de börjar få en kapacitet faktiskt att göra något militärt i Norden. Och sen så har vi också sett det simulerade kärnvapenangrepp mot Sverige. Sen rapporterar ju Försvarsmakten att de har en misstänkt främmande underrättelseverksamhet väldigt omfattande i södra Sverige. Det finns många, många signaler som är lite oroväckande. Så på det sättet så är det här helt logiskt. Och sen det andra som man kan säga att på många sätt så är utgör Gotland Östersjöns lås. Att om Ryssland skulle försöka göra något i ett av de baltiska länderna, då blir Gotland oerhört viktigt om Ryssland försöker stänga Östersjön. Så det är därför man då har valt att då ha permanenta förband på Gotland? Jag skulle tro det. Alltså nu, det måste ni fråga Försvarsmakten. Men min tolkning är det här att å ena sidan så är Gotland oerhört strategiskt viktigt i Östersjön. Å andra sidan så är Gotland väldigt, väldigt sårbart om man inte har permanenta förband där redan i fredstid. Vad ger det här för signaler att man nu då placerar permanenta förband på Gotland? Vi kan säga att det ger två signaler. Den ena är att det visar att Sverige är berett att försvara sitt territorium. Och det andra sen är att det här är ytterligare ett symptom på att militärläget i Norden håller på att skärpas. Är det åt rätt håll, anser du? Och ja, absolut. Som jag sa tidigare, att jag och många fler till anser nog att man aldrig borde ha lagt ner brigaden i Gotland. Men det är en annan sak. Men att man borde ha återupprättat permanenta förband på Gotland för länge sen och kanske förstärkt hemvärnsverksamheten och så vidare. Men så det här är absolut. Det är ingen tvekan om att det är rätt åtgärd. Och sen är det ju det att det här är ju inte sådana förband som kan hota någon alls. Alltså det här är, de kan inte skickas någonstans eller hota någon, utan det här är rent självförsvar. Och att då ha militär representation på plats, vad innebär det? Ja, nu förstår jag inte frågan. Alltså det innebär att man har bättre försvar av Gotland. Ja, Mikael Bydén säger ju bland annat till SVT Nyheter att det innebär att man har kapacitet för att både till exempel då öva och träna, som då också kan då hjälpa dem att vara förberedda om det då skulle bli aktuellt. Jo, precis. Det, och sen det andra är att särskilt att då har man stridsklar trupp på plats. Man behöver inte förflytta den till Gotland och det skulle ta tid. Och sen det andra är att om det verkligen skulle vara ett akut krigstillfälle, så då skulle också ryssarna kunna förhindra Sverige att förstärka Gotland. Så det här innebär att man är på plats i tid. Det kan ha en avskräckande effekt. Det gör det svårare för en fiende att tro att de kan överraskande ta Gotland. Och hallå? Hur tror du att omvärlden kommer att reagera på det här beskedet? Ja, alltså nu är det ju så att egentligen är hela omvärlden nu väldigt fokuserad på Östersjön eftersom man börjar oroa sig allt mer för de tre baltiska ländernas säkerhet nu när ryssarna rustar upp och ökar sin stridsberedskap där.
Så att då är en väldigt stor del av omvärlden, både EU men särskilt NATO och USA då, nu uppmärksamhet riktad mot Östersjön. Och då, de kommer nog bara att vara tacksamma att Sverige förstärker skyddet av Gotland och säkrar Gotland. Och Ryssland, alltså Ryssland kan inte uppfatta det som på något sätt hotfullt mot Ryssland, för det här kan inte på något sätt liksom användas för att angripa Ryssland, de här styrkorna. Men om de verkligen har planer för Gotland, så då blir de väl lite missnöjda.